Hej! Senior 1 har nu kommit till Gustavsgården i Värmdö, Gustavsberg. Och nu ska vi ta upp till denna ärvördiga föreningsbyggnad som hyser många föreningar. Och då går jag dit. Ska vi se hur jag klarar mig i snön här. Ja, och mitt namn är Ville Jäger som är fotograf. Jag heter Lars Forsmark. Lars Forsmark, senior 1 skiden. Och senior aktiv. Det här ligger närheten av Forsmark. Och ni är Marianne då från kansliet då, jaha. Heter Rokas. Ja. Just det, och här har vi Gustavsgården. Ni följer du då. Där ska bilda kod här. Ja, ska och här sätter vi. Jag har kallat till möte. Ja. Nu går vi in på Gustavsbergsgården här. Ja. Till det röda korset. Det är det verksamheten. För oss här. Ja. Gå in. Ja, ja. Nu tror jag välkomstkommittén kommer. Ja. Eller vem det nu är. Hej. Är det Per? Det är Per. Jaha, man vet ju inte. Jag är här. Hej, Marianne. Det här är videotagen. Ni kan ju göra ett uttalande här knappt då. Inte ännu. Nej, inte ännu. Vi väntar med det. Okej. Okay. Välkommen i alla fall till Gustavsbergsgården. Ja. Vi är Jäger på i kameran just nu. Mm. Nu tar jag klipper av. Jag har 15-16 år. Sen började jag som konsult. Jag jobbar som sagt om PC-datorer, minidatorer och utbildning, seminarier. De senaste 10-15 åren har jag koncentrerat mig på datacirkulering och informationscirkulering. I den vevan så slutade jag jobba aktivt. Men det är så tråkigt så jag tänkte att jag måste hitta på någonting. Och då blev jag så kallad primus motor i ett nätverk som dataföreningen har. Ett nätverk som handlar om informationscirkulering och datacirkulering. Och där höll jag på ett antal år tills jag tyckte att det började bli för mycket resonemang om pengar. Det skulle kosta pengar att vara med i nätverket. Då hoppade jag av och då upptäckte jag senioren Sweden. Så flyttade jag från Jakobsberg till Gustavsberg. Och tänkte att nu ska jag gå ner i den lokala klubben. Just det. Och det fanns ju inte. Så efter diverse diskuterande med Lotta här. För Värmdö föreningsråd. Och Birgitta som är där borta någonstans. Och Marianne på senioren Sweden. Lite fram och tillbaka så kom jag på det. Det är dags att bilda en klubb här. Det bara är så. Och så har vi dragit igång det här. Och det här är första mötet. Så det är nu vi ska bilda en klubb. Och jag måste säga att vem jag än pratar med har jag fått så positivt gehör. Man är så intresserad och tycker det här är så viktigt och bra. Och mer av de tjänster som finns i samhället behöver man ta med datorer. Till exempel boka tid hos läkaren eller förnya recept. Vi har ju datan idag, vårdguiden. Inte behöver springa på apoteket eller upp till läkaren om man redan har recept som kan förnya. Så det är väldigt positivt det här. Jag tror ju, jag tänkte lämna över till senioren Sweden, men jag vet att Lotta gärna vill säga ett par ord om samtidigt som jag ska tillverka 90 smörgåsar till kommunfullmäktige som har sitt sammanträde på Gustavsbergsteatern i kväll. Och så finns det sitt rättmöte där inne och pratar om djur i vården som också är färdigförändringsråd. Alltså en del av er som sitter här vet väl vad Värmdöföreningsråd är för någonting. Vi är en samarbetsorganisation för föreningslivet på Värmdö. Och har idag 120 aktiva medlemmar kan vi säga. Allt från pensionärsorganisationer till idrottsföreningar till bridgeklubbar, båtklubbar och konstföreningar och ja, allt finns faktiskt med. Väldigt brett spektrum. Men också har vi någonstans mellan 300-400 föreningar på Värmdö som vi har i ett föreningsregister och som vi sprider väldigt mycket information till. Och det var det som vi pratade om bland annat, att försöka då sprida informationen om att den här klubben har bildats ut till våra medlemmar, alltså till alla våra föreningar. Därför att även om du är medlem i båtklubb eller vad det nu är för någonting eller konstföreningen så är de flesta av oss har faktiskt kommit upp i 55 plus. Och därför har vi sagt att dels så tycker vi att det är trevligt om den nya klubben blir medlemmar hos oss i föreningsrådet. Det är billigt och bra, man får väldigt mycket.
Men framförallt så kan vi också genom vårt stora nätverk då sprida information och bilda. Och det tycker vi väl är lite roligt. Sådär kort. Jag kan väl lite kort berätta också om där vi sitter just idag. Det här är en frivillig verksamhet som drivs sedan 5 år tillbaka av föreningslivet. Förut var det en kommunal verksamhet, men idag drivs den av föreningslivet av de 4 pensionärsorganisationerna som finns i kommunen. Nuvarande föreningsråd som har administrativ och juridisk huvudman. Så att vi gör mycket sådana saker och där inne sitter det då ett projekt som heter Stallkraft som vi driver med pengar på namn och armstånden. Det handlar om att människor med funktionshinder ska kunna komma ut i andra verksamheter. Egentligen, då tänker det är som en, tänk på en jordglob. Och så tänker ni då på att hela världen runt finns alla möjliga datorer som är förbundna med alla de här märkliga dataledningarna och satellitledningarna och radiovågor och allt vad det är. Och alla dessa datorer kan man skicka signaler till varandra. Så om jag skickar något meddelande till min kompis i Australien så går det inte direkt, utan det går via en dator. Kanske till Telia, och så kanske det går till Göteborg, och så kanske det går till Köpenhamn och London och New York och San Francisco. Och hela vägen ner till, via många datorer, hela vägen ner till Australien. Det söker sig fram, ja. Är det avgift varje gång man skickar ett meddelande till Australien? Nej, tack och lov inte. Det är det som är fördelen med, när du väl har datorn, och när du väl har datoranslutningen, va, att då skicka ett meddelande till Australien eller Hongkong eller var vill, kort eller långt, det kostar inget extra. Utan det är det stora steget upp, att du har tillgång till internet och e-post och sånt där. Men så har du det. Så det är de som första hand då, och det får du rätta mig, jag har träffat det. Ja. För om man ska rösta med olika saker, då får man vilka som har rätt att rösta. Och det är alla som har rätt att rösta då, när det ska bilda som krav. Vi har kallat till ett medlemsmöte. Det innebär då att de som är med sig i Netflixen kan rösta. De andra? Du kan ju gå med i det här klippet, eller på sidan, men du kan ju se mig inne. Det tycker jag. Ja, men vi får köra vidare. Man får se genom fingrarna lite grann. Man måste få en liten vi måste få en kom- Jag har sett lite. Ja, det är nästan lite. Det är förslag. Det är ordförande. Okej, då får jag bara fatta att det kanske tycker att det är ordförande. Vad kan vi få fatt på en sekreterare då? Är det någon som kan tänka sig? Nu i början lär det inte bli så mycket, misstänker jag. Det är nu som alla tittar ner i bordet. Man kan ju också hjälpa till att skriva. Vad sa du? Man kan ju hjälpa till, men att någon tar an sig. Ja, jag kommer ju hjälpa till att skriva. Men officiellt måste det finnas en. Det måste finnas ett namn, så att säga. Det är nämligen så här, vi ska skicka in papper till Bolagsverket för att få ett organisationsnummer så att vi kan på bankkonto och så att vi kan registrera på Skatteverket och så vidare och så vidare. Vi tar ingen skatt i och för sig, vi ska registrera det här. Men. Ingen som vill ha sekreterare? Jag kan ta det. Och så med den förbehållet att vi sparkar ut mig snabbt som 17 om jag inte fyller upp. Okej, jag har med det. Vad är ditt namn, kanske det? Jan Almqvist. Vad sa du? Jan Almqvist. Björn Almqvist, sekreterare. Jan Almqvist. Jan. QV. QB. QU. Nej, QV. Alltså QV. QV, just det. Du var medlem i annat då? Ja, ja. Men tid. Okej. Men det var inte bara tid. Det kanske blir lättare ändå. Att vara aktiv, ja. Väl, ja. Ja. Mm. Det går av dig ändå av tankarna. Det var ju trevligt. Och så behöver vi en kassör. Och det måste ju vara lätt att få fram någon som kassör eftersom vi inte har träffat sig med i år i medlemsavgifter. Det är nästan inga pengar att hantera. Det är det bara. Är det någon som kan tänka sig att vara kassör under de omständigheterna? Jag vill helst inte, jag är lite labil i hälsan, så jag vill helst inte åta mig. Du verkar så aktiv. Ja. Jag vill dra nytta av andra. Ja, du behöver 10 personer för att kunna
en formell hjälpbenämning.